Som ni har märkt redan kanske, det finns olika sätt att lösa fråga 1 och fråga 2. Fråga 1 har vi i är lika med. C multiplicerar vi a upphöjt till x. Alltså exponenten som är obekant. Det vet vi redan vad är a som vi har haft här. Men i andra, den andra, i är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Då är det basen som är obekant. Som vi har gjort här. Här. Och tiden är, det vet vi redan. Så det är den som är viktigt att ni måste kunna när ni löser exponentiell funktion. Eller potensfunktion. Och det märker ni när potensfunktioner är när ni ska räkna förändringsfaktor istället. Men om ni ska räkna tiden, då är det exponentiell funktion ni ska använda. Och på något sätt det är svårare att räkna exponentiell funktion än potensfunktioner. Därför att ni måste lära er logaritmen. Ska vi titta på några av exempel som finns i er bok 25 av 40. Jordens folkmängd blev 7 miljarder i oktober 2011. Förlåt. En liten prognos ökar folkmängden med 1,2% per år. Ställ upp en formel som ger jordens folkmängd om vi antar att den årliga procentuella ökningen är 1,2. Så i A då. En annan penna. Vi provar någon annan penna som kanske i A. Så har vi I är lika med. Ursprungsvärde är 7 miljarder. 7 multiplicerar med 1,012. Det är 1,2% är exakt samma som 0,012. Och den ökar ju. Så det betyder det mer än 100% upphöjt till x varje år. B. B. Så vi ställer, när är jordens folkmängd 9 miljarder enligt denna modell? Så har vi 9 miljarder istället nu. Så har vi 7 multiplicerar med 1,012 upphöjt till x. Så har vi dividerat med 7. Så den här blir 1. Så har vi 9 hundradelar. Det är 9, inte 1. Nej, inte A menade jag. 1,012 upphöjt till x. Om du har lärt dig redan logaritmen så jag löser den här med logaritmen och sen visar jag sen med grafräknare. Så tar jag logaritmen till båda. Log 9 hundradelar är lika med log 1,012 upphöjt till x. Och vi har logaritmisk log eller logaritlog som ser så här. Log av x upphöjt till pi är exakt samma pi. Exakt samma som pi multiplicerar med log av x. Den jag ska använda där nu. Så har jag fortsätter här uppe. Log av 9 hundradelar är lika med x log av 1,012. Sen dividerar jag båda led med log 1,012. Så att den här blir 1. Och då har jag log
900 delar dividerat med log av 1,012. Och då visar jag igen en gång till hur man gör det på min räknare, så att om ni är fortfarande till växa. Så där lät den. Så har vi log av 900 delar dividerat med log av 1,012. Det skulle ta 21 då. 21 år. Det här är vår x. Så det skulle ta 21 år. Så om det är 2011. 2011 plus 21 är lika med 2032. År 2032. Har du inte lärt dig logaritmen, så visar jag genom att använda grafräknare. Så har ni graf och så har ni 7 multiplicerar med 1,012 upphöjt till x. Draw F6. Det syns inte. Så har vi zoom. Auto F5. Det syns det. Vill ni räkna x, så har vi gesol och sen F6 och sen F2. Så vi ska räkna x nu genom att sätta in 9 som är i. Så ser ni att det tar 21 år också. Så det finns två sätt. Men om på provet säger de att ni ska räkna algebraiskt, ni måste räkna med logaritmen. Det finns inget annat sätt. Om det är algebraiskt.